Tjenare, tjenare, vad kommer du? Välkommen till ett helt nytt spel på min kanal vid namn YouTubers Live. Och det här spelet är ett indie-spel som finns på Greenlight på Steam för er som känner för att spela. Det är ett spel som utspelar sig i en YouTubers liv. So I guess att jag ska spela mitt liv. Är det någonting? Vi kör. Så det första vi ser när vi kommer in i spelet är en character creation meny, vilket jag gillar. För jag gillar när man har lite möjlighet att ändra och bestämma i spelet. Så, det här är nice. Det ska vara en man, för jag tänkte faktiskt försöka skapa någonting liknande mig. Nog för att jag inte tror riktigt att man kan skapa en karaktär som ser ut som mig, för jag har inte runt huvud. Lite runt kanske, men inte sådär runt. Okej, vi ska ha en male, hårfrisyr. Ja, känns som att det är som är mest likt mitt, I guess. Skulle vara det där. Och jag är brunhårig, nästan svarthårig. Men det där känns mest som mig, I guess. Ögon, bruna, inte så där kvinnliga ögon. De får det nog bli. Nog för att jag inte har så där stora ögon. Mina ögon är ganska små. En glad miffo ska vi ha. Inte så stora läppar så. Där har vi ett miffo som liknar mig. Kolla, jag har likadana tänder. Han ska ha skäggig som fan. Det där. Där har vi han. Nice! Det där gillar jag. Tröja. Jag bär oftast hoodie och en t-shirt. Byxor. Ja, det är ju egentligen jeans, men... det får bli mjukisbyxor, för det här ska vara en riktig chill YouTuber. Som endast lever framför sin lilla dator. Ett par dojer. De får bli. Nice. Briller. Nej. Okej, okay, nu kör vi. Okej, nu ska vi se. Personality. Ska han vara social, laddad efter pengar, alltså en pengarkåt jävel. En superstar som alltså kämpar efter att göra virala videos. Eller ett geni, eller party animal. Jag ska nog faktiskt säga att han ska vara social. Eller romantisk är ju för sig, ja. Så vi kör på det. Det blir bra. What do you want to talk about on your channel? Gaming, I guess. Oliver Andersson. Och namn på kanalen får bli IT-kompan. Inte för det ser ut som jag i huvud taget, men så får bli. Där, here we go! Let's do this now! Okay, now in game. I started making my first videos in this room. I had just moved in with my mom and I did not have a lot of friends around here. Let's take a look at the first things I learned before becoming the number one YouTuber. You can use your mouse or keyboard to control the camera and your character. Rotate with the middle mouse button. Zoom with the mouse wheel. Move with the right button. Also, okay. Nice. Ganska basic controller. During those days I had fun making videos of the games I had in my shelf. Chose game. Okay. Han hade mycket spel. Smart att börja göra en YouTube-kanal om man har ett enda spel. Skulle jag inte påstå, men är det ett populärt spel så sure. Select your game and type of the video. Okej. Okay. Gameplay. För det verkar bara vara det jag kan välja. Så gameplay. Start video. Okej, okay, webcam vill vi ha. Facecam is the shizzle, the dizzle, the mizzle, the bizzle. Det ser ni väl. Det tycker jag om att ni ser mitt face. Nu för att jag ser för jävligt ut. Men webcam, low resolution. Okej, jag kanske inte har någon super webcam än. Inget filter, I guess. Det hade inte jag heller i början. Okej, mikrofon. En monodirectional. Hey dude, I don't like that shit. Det får jag väl lov att göra då. Okej. Available power rendering points. Is this configuration ready? Yes. Okej, vad ska videon heta? Vad var det för spel? Empire Planet. Jag ska inte döpa den till My First Video Ever, för det är många som gör och det är typ det dummaste man kan göra, för då är det typ någon bara I guess that guy don't really know how to make a video, so I won't click it. Ja, nu vet du vad du kan heta. I have a error. Nej, det var inget. Super duper men jag vill ha den. Jag vill ha den. Uber Gameplay 3000. Där har vi namnet på videon. Alla kommer klicka den här. Det är liksom clickbait 3000. Vänta, vi glömde det viktigaste. 360, no scope. Där har vi videon. Next, okej. Okay. Är det min uppgift att go to school? Okej. Okay. Nu ska vi se här. Hur funkar det här då? You found a hidden item. Hur skulle jag svara på det? Funny comment. Happy expression. Funny comment, säger vi. Det blir bra. Okej, normal game. Murderous look, happy expression. Ja!
Okej, så nu ska vi klippa ihop det här, I guess. Är det här redigeringen? Men det där går inte ihop. Så! Jag antar att de här två ska vara gröna. För då går det säkert ihop. Och sen har jag rendering points. Add title vill vi ha. Grade color, för det är viktigt. Video correction is the key to better picture. Jag kör alltid med video grading och sånt. Okej, renderar vi den här då. Nytt rekord, konstigt, min första video. Video quality 1. Okej, min videokvalitet suger än så länge. Men den ska bli bättre, vi ska skaffa mycket bättre utrustning. Och då kommer det bli grymt. Edition content, video quality, okej, det suger. Vi går på level i script, acting och video editing. Polish. I still get annoyed by the time it takes to upload a video to the channel. But I'll tell you this. Watching your views, subscribers, money earned, grow is always exciting. Besides, there's always a comment that helps me know whatever I am doing it well with it. Okay, no more ladder up. I had a test every month, so I had to study. If I passed, I received a reward. But if I failed, my mother will certainly ground me. To go to school, I only had to go out the door of my room. Okay, this känns ju simpelt, so study. Oh, en enda dislikes och 4 likes. Det ser bra ut. Kan man kolla på kommentarer? Viewsen ökar. Likes. I could always check if I was ready for my test by checking the calendar on my phone. But going to school and getting good grades was not everything. Sometimes I went shopping and checked new releases. I didn't have to leave my home to shop. Online ordering was really quick with getting things. Haha. Use your PC to shop. Go shopping. Och som jag alltid säger, Amazon tänker jag använda. Som jag säger, vadå, kan man bara köpa spel på Amazon? Okej, fuck that shit, backa. Peace World kanske. Okej, Peace World. Lyckan till att i alla fall komma någorlunda lyckad på YouTube är ljud. Ljud är det viktigaste som finns, så jag tänker inte svika det i era spelet, så jag tänker faktiskt köpa en mikrofon. Ja, för jag har ju för fan 1000 spänn. Köp en mikrofon. En ny webcam skulle väl vara bra. Så vi kör nog på det där. Kan jag köpa någon ny redigeringsprogram? Final Premiere Lite. Ah, de har ju inte kopiera både Final Cut och Adobe Premiere. Okej, hur köper jag nu då? Komprar! Så! Nu har jag köpt ny webcam. Men du, vänta. I was already familiar with the basics of making videos and fulfilling my duties. I was aware that the beginning was difficult, but I had decided to become a YouTuber and no one could stop me. I had to do it. Köpte ingen det mer. Jo, där kom min webcam. My new webcam. Ser nästan nu som min webcam jag har. Men jag ska köpa lite mer. Jag ska köpa ett spel också. Vilka är populärast? Det där stiger just nu. Half-Life 2. Ha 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 ha. Half-Life-loggan där, va? Half-Life 2. League of Giants ökar. Och det är populärare än det där. Så vi kör på League of Giants. Inte nog kopierat av League of Legends, men okej, det blir bra. Bye! Så, får jag mitt spel någon gång då? Men vart kunde jag kolla? Där, kalendern. Test day. Preparation for test. Times you have studied. End. Så jag kanske skulle behöva studera lite. Så okej, öppna den där. Då har vi vårt nya spel. Vi gör en video. Och sen går vi till skolan. You love giving gifts to friends and seeing their reactions. Okay. Men vi ska välja ett spel. League of Giants. Och det får faktiskt bli ett gameplay också. Start video. Video resolution. Fortfarande bara low resolution. Mikrofon. Ingen filter. Vad betyder det där? Men jag köpte ju en. Det där lär ju vara min nya mic. Tycker jag ju. För det var ju månen jag hade. Så lär ju vara den jag ska använda. Vi kör med månen. För jag tror att den här symbolen betyder att det är bättre. Så jag hoppas på det. Och den här får heta... Sickest fucking frag ever. Där har vi videon. Okej, nu ska vi se här. You unlocked an achievement. Funny comment, happy expression, off topic comment. Happy expressions. You overcame an easy challenge. Murderous look. Okej, next. Så då lär det bli så och sen så. Titel vill vi ha, soft focus och grade. Kan man kolla på den? Kunde man inte göra. Rendertid 7 timmar. Damn bro. 8 timmars uppladdning. Okej. Okay. Då kan vi gå till skolan medan någon laddar upp. Oh. Oh. Oh.
Oh, damn. Publish video. Det där är bra. Och så går... Ja, just, mamma, jag ska gå till skolan. You've studied almost nothing this week. I hope next is better. Did you know you make some extra temp jobs? You can bla bla bla. Okej. Men jag går väl till skolan då. Bitch. Om det ska vara så. Om det ska vara så att du ska hata på mig bara för att jag inte går till skolan när jag faktiskt försöker bli en YouTube-kändis. Fattar du hur mycket PewDiePie tjänar eller? Vet du hur mycket pengar PewDiePie tjänar eller? Okej, nu kan vi sitta uppe halva natten och spela in upp en... Hur går det för den här då? I was explaining your first whole PC videos. What a surprise! I didn't expect a League of Giants gameplay video. Even if you had the best script in the world, this real quality. I can't believe the self-proclaimed YouTuber is this bad at editing. Okej, okay. Jag ska bli bättre på att redigera. Men det är med en andra video någonsin, så hur i hela friden skulle det kunna vara bra redigering? Just saying. Likes and stiger. Oh, ny subscriber! Oh! This is looking fairly good. Okej, okay, men hur köper jag någonting till någon då? Upgrade. Upgrade? Ah, uppgradera datorn. Men då köper jag väl de här grejerna som är gratis. Det känns väl bara dumt om jag inte skulle göra det. Nej, man uppgraderar grejerna man har. Okej, men då tar jag det som är gratis. Hi all learners, I want to make a video if we of me playing a video a game, but I don't know how to record it or edit it. Could you do it and upload it? I'll send you the game. Tyvärr, jag har inte riktigt tid med det, men han vill alltså att jag ska spela in ett spel åt honom. Yeah, probably in your shopping cart, are you sure? Nej, fan jag får... Fan, jag fattar ingenting, kompis! Ja, jag kompar. It has been shipped and will be delivered. Okej, okay, är det någon ny dator? Jag fattar inte mycket av det. Oh, nice! Nu ska vi se, vad är det här då? Det var spelet jag ska spela in åt honom. Så vi gör väl det på en gång. Eller först ska vi öppna våra nya grejer. En ny dator. Exakt likadant som jag har. Kändes ju dumt. Nytt tangentbord också, exakt likadant som jag har. Ah, ja, det är väl bra att ha en extra kopia utav allt. Ja, det går bra för videon. Helvete! That video was making some good views. Shows game. Så skulle jag göra det där spelet åt honom. Gameplay. Start video. Men varför ska han spela in ett game... Alltså, varför ska han ladda upp ett gameplay av mig? Det känns jävligt dumt, men okej. Okay. Okej, okay, workstation, det är datorn. Fuck this gameplay. It's... Stupid! Jag håller på att ladda upp det åt dig. A game tutorial. Sing and comment! Alla gillar när man sjunger. I want it that way. Interactive loading screen. Jag kan inte klicka på någonting. Congrats, you have reached level 2. When you will attribute that, chaka deal about that. Unlike new now. Skit video glass and object. Vi kastar in allting. Så, det blir bra. Check. Video quality ägde. An addition sagt. Pung. Publish video. Och så får vi faktiskt gå till skolan här. För annars kommer morsan döda mig. Då kommer det bli ett jävla liv. Så jag känner nog att gå till skolan är en bra idé. Hur ser det ut då? Oh! Faktiskt gameplay går bra. Best game I've ever played. This game is really trending right now. I was expecting your first whole bla bla bla. Wow, this large bla bla bla. That's how it's done. Best part of the videos. Looking good, looking good. Okej. Okay. Thanks for uploading the video. Tell my friends how good you are at this. Okej, det är ett konvent snart, tror jag det stod. Så måste vi jobba, så vi får tag i 20 000. Vi putsar vid skor. Go to the commission. Jag pungar in rätt bra på den här videon som jag gjorde. I had 10 babies hungry. Oh. Time to sleep. I'm taking a nap. Because that's the way I do it. Ja, ja, du är trött. Du har jobbat. Du förtjänar att gå och lägga dig. Hur lång tid är det kvar till konventet? Hur lång tid är det på mig att tjäna ihop de där pengarna? Go and eat. Och fuck this gameplay. Går bra. Spread the word. Så jag ska muta folk för att sprida ordet. Oh, I do it. I do it. Nu får jag egentligen inte ha råd med det, men... I need to promote my videos. New gaming video. Och så vilket spel är det som tränar mest? Det är League of Giants. Vi gör en till video på League of Giants. Om den kan byta till League of där. Den vill jag göra på. Och gameplay. Start video. Mono kör vi på. Station 1. Low resolution of filter. Continue. Och den här får heta... I suck at this game. Bia. För det är så man gör en titel på YouTube.
Remember kids, always make a title that makes people click. Inte för att jag skulle klicka på video. You're starting recording. Wave hello? I guess. Time before starting a game. Sing and comment. Nej. Fuck that shit, though. The game hangs up. Murderous look. Ah. Okej, nu är det dags att klippa. Och då börjar vi med... den får bli. Sen den. Sen den. Nej, jag måste börja med den. Så. Där har vi nog en bra klippning. Nu kastar vi in allt det här. Softfokus kan jag inte lägga till. Okej, 10 timmars renderingstid uppladdad. Okej, here we go. Process. Interest. Sökpunkt. Content. Bra. Edition. Bra. Okej, nu ökar vi bara här i levlar så det spökar om det. Video editing skulle jag behöva högre, men okej. Alltså, fuck this game går bra. Look at them views. 2000 subscribers. Ja, mamma, jag ska gå och studdy. Ha, du hann inte skälla ut mig, bitch, för jag går till skolan. Okej, jag måste få ihop pengar till Game World. Och så måste vi jobba. Eller sova. Nej, sluta. Vi måste gå och jobba. Work. Help your grandma, shoeshiner, deliver newspaper. Åh, de cashen. Here we go. På massa XP, jag vet inte ens vad jag gör. Back to school. Men hur kan man se hur det har gått för ens videos? Jaha, man kan skaffa vänner så här. Men, vi måste jobba en gång till. Men hur ser det ut för våra studier? De ser inget bra ut. Så vi går till skolan och sen så jobbar vi lite och sen så gör vi en ny video. För annars kommer morsan dampa om jag inte går till skolan. Så, vad är det här då? Ah, okej. Okay. First impression, record your first gameplay session to give your viewers taste. Okej. Och så nu drar vi till jobbet. Vi tar ett så här simpelt jobb. Vi behöver inte lämna eller tidningar igen. Så vi gör det här trädgårdsjobbet. Making it please really easy. Think I'm Jag behöver inte ens sova. Nu har vi cashen så jag ska köpa den där. Get ticket. Så, nu kommer vi till Game World. Nice. Okej, vi har inte råd att uppgradera. Sluta. Du har inte råd. New gaming video. Vi måste göra en ny video. Vi gör på League of Giants igen. Bra svenska. Så. First impression. Hur fan kan jag göra det på ett spel som jag redan provat? Nej, det kan jag inte göra. Jag kan inte göra en first impression på ett spel som jag redan provat. Så vi gör det i en gameplay. Settings. Jag har inte fått något nytt. Så vi köper det. Och den här får heta... Gurgel is back. Inte för jag vet vem Gurgel är, men han är tillbaka. Och han ska visa vart skåpet ska stå. Loading game. Unfunny comment. Precis vad jag alltid gör. Okej, skulle jag inte göra tydligen. Cutscene. Funny comment. That made me do it. Interactive loading screen. Vi kör på singing. Alltså vi har inte mycket sådana här points, men vi kör på. Fuck that shit then. Okej, nu ska vi få ihop det här bra. Då har vi så. Och sen så. Och sen så. Kan bli bra. Kan vi lägga till något? Ja, det kan vi. Process. Ja, contenten var bra. Det var bra content i den här videon. Nice! Jämfört med vad det kommer att vara i den här. För den här kommer nog vara den sämsta videon någon som laddade upp. gick upp i level i 4 olika kategorier. Gurgle is back. I remember I arrived my new room. I decided to customize it. Click on your PC to shop. Och sen decoration. Idea, det är ju inte Ikea. Fan vad dåligt. Idea was and still is the best store to purchase decoration. But I still working and clicking on confirm for my shopping cart. Okej, okay. Vi har 6 dollar. Okej, okay, vi köper en poster. Vi måste plugga, annars kommer morsan döda mig som vanligt. Men man kan ju inte gå till skolan mitt i natten. Oh, nice poster. I like that a lot. Så nu går vi till skolan. Jag är på väg, morsan. Chilla för fan, nu behöver inte bli arg. Gurgle is back. League of Giants, bla bla bla. Who edited this video? Haha, it's so bad. Jag vet att redigeringen sög i videon. It's not my fault. Bla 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 bla. Put a game in your life. Okej. Okay. Vi går till jobbet. Eller vi går och gör ett snabbt jobb. Vi gör där. Vi tvättar bilen. Och sen sover vi och sen köper vi ett nytt spel. Vi måste checka också. Subscriberna stiger. Det är bra kontakt. Greens are you Oliver Anderson. I've heard you record good videos. Could I record a video of a game and upload it? I'll send you the game. No thanks. Då har jag inte tid med. Jag har knappt tid att göra mina egna videos. Precis som i verkligheten. Så jag tror det är med. Are your games out of date? People are not interested in it. Don't wait any longer to do up a die. Okay. Det betyder att jag ska köpa nya spel. Men det verkar gå bra med den här. Nej, jag tänker inte tigga just igen. Amazon, har jag råd med något nytt populärt spel? All Night Pony. What the fuck?
Inte råd med mycket spel, inte. Broken Words har jag inte råd med heller. Jag har inte råd med något spel. Precis som i verkligheten också. Nej, men vi får väl helt enkelt spela in... Hur ser det ut? Vi gör en sån här Lord Battle-video igen. Den gick skitbra. Så vi gör en first. Vi gör en first impression. Igen. Eller igen. Ja, vi har inte gjort den. No filter. Om mono directional. Och den får heta... what is this piece of crap? Jag vet att jag stavar som en kratta, för piece stavas inte sådär. Det är en helt annan typ av piece. Det är piece. Fred, motherfucker. Men det skiter jag i. Interactive loading screen. Professional comment. Hepp, det vill de inte ha. Your allies betrayed you. Professional comment. Ah. You're found an Easter egg. Serious comment. Oh. Easter eggs ska man kanske inte lägga en serious comment på, men okej. Så vi kör. Så. Den där låg inte bra där. Nu går de i alla fall ihop. Och så vi köper det. Jag vill nog faktiskt ha soft... title vill jag. Så. Process. Ser du fucking interest? Bra videokvalitet i alla fall. Men utöver det... Not good as fuck. Not good as fuck. Jag har studerat, morsan. Du behöver inte lacka. Ja, mamma tyckte om mig. Okej, just där är fair amount this week. Congratulations, keep up the... Tack, morsan. Jag trodde du skulle lacka på mig. Subscribers när jag ökar. Det ser bra ut. Requires level 4. Unlock item. Your charity unlocked your followers will make blah blah. New card. Gain power light bulbs. Nya kläder. Okej. Men okej. Då kan vi alltså... Nej. Vi är inte där då. Okej. Light bulbs. Nu där. Serious greeting. Men. Det där garderoben. Oh, change clothes. Jag vill inte se ut så här länge. Det börjar bli tjatigt. Det gör sin grej. Okej, nu sover vi. Eftersom att det är natt. Ser ganska bra ut. Men vi väljer att gå och studera igen. För då blir morsan glad. Och sen, när vi kommer hem ifrån jobbet. Så går vi och gör ett fett jävla jobb. Vi putsar skor. That's the way to go. Ooh, what a piece of shit. Gjorde inte bra ifrån sig. Damn. Och subscriberna sjunker. Helvete. Skulle inte ladda upp det där. Men vi ska köpa ett nytt spel. Ska köpa ett nytt spel nu. Jag kommer från jobbet. Give me the money. Go shopping. För den där videon gjorde sån jävla dålig respons ifrån sig. Okej, vi ska köpa ett spel som ser pepp ut. Broken Words. Ser bra ut. Vi köper det. Broken Words. Buy that shit. Så kan vi säkert uppgradera någonting också. PC World. Oh, nice tangentbord. Men det känns som att det inte höjer min kvalitet. Vi köper den nya headsetet. Det ser nice ut. Det är min nya spel. Yeah, här är spännande. Okej, give me my new headphones. Give me my new piece of headphones. Now. I need them now. To make my good video. Nice. Kan vi inte göra unboxing videos? I am your father. Oops, sorry. Wrong apartment. I see you have a lot of things around. Would you give me your poster so I can give it? Fuck you. Chose game. Broken Words. First impression. Ingen filt på den heller. Men det är bättre ljud. Man måste skaffa en bättre webcam. Låt oss döda lite drakar. För det såg ut som ett sånt spel. Därför blir titta på videon. You found an Easter egg. Off topic comment. Nej. Gjorde sig inte bra tydligen. Jag har en mango idag. Summer of the game. Professional comment. Men vad fan ska man inte ge? The game hangs up. Murderous look. Time to start a game. Jag kan inte göra något mer. Det här kommer bli... Du, har min dator börjat stäcka ihop eller? That editing. Såg fuck ut. Interests var jävligt bra. Videokvaliteten. Oh, editen sög. Okej. Ja, det här går inget bra. Vad är det som är fel på min dator? What's fucking wrong with my computer? Så jag måste alltså gå och jobba för att kunna reparera min dator. Det kan jag inte göra. I was able to see back some... Men jag har inte råd att reparera den. Hur fan ska jag kunna... Hur ska jag kunna betala honom nu? Han kommer ju typ vara tvungen att fistpumpa mig eller någonting. Ja, dra lite med skiftnyckel i datorn och klicka lite på knapparna. Det funkar säkert.
I fixed it so I wanted to check out some new collection. Okej. Fick jag det där gratis eller? Eller nu kommer morsan. Låt oss döda lite drakar, är bra ifrån sig. Så vi behöver inte gå och plugga. Men vi kan gå och jobba. Nu kommer det någon och vill besöka mig, men fuck you, jag ska härifrån. Oh, look at them this. Kommer hon stå där tills jag kommer hem nu från jobbet? What's up? We are party tonight. I'm sure you need to have some fun, right? Okej då. Det är en brud och det är party, så. Ja. Get dressed. Såklart. Okej, nu är vi på fest här. Kan man typ få reda på vilka som är vilka? Var de ens har för... Vart är ens jag? Hallå, där står jag. Steker. See profile. Okej, han var ingen YouTuber. We need someone who... know something about games. Eller så kan vi kanske haffa något. Hon ser rätt mysig ut faktiskt. Nog för att hon står och snackar med han. But YOLO. Talk. Jävlar. That's the way to go. Bara springa in och snoren av en. I think Awesome Sunshine is one of the best games right now. Okej, tack. Snacka lite mer. Varför har hon den där ledsna minen? I'm gonna get that bitch to be mine. Honey is going downhill with PZP. Inte no one of PewDiePie. Vi ska fortsätta prata. Nej, jo, där, upp. Så, now we can call each other. Ooh, nice if we can Skype name. And we are going to pork. Learning typing is great. Okej, okay. Vet jag vad hon gillade? Inte för att jag riktigt kommer ihåg vad hon... Vart är hon som ens bjöd mig hit? Där är för fan inte ens en hon. Är det? Jo. Vad har hon för profil? Ingenting. Där har vi någon som ser lite småsöt ut. Jag ska bara gå runt här och ragga. That's why I'm here. Look at that DJ. He's doing like... Typ exakt så. I haven't played One Ring Typing lately. Cosmos Sunshine is a fantastic game. Så, nu är jag i Skype-namn också. Nu drar jag. Nu är jag klar här. I'm leaving. From the moment on, I was able to go party bla bla bla. Men nu måste jag tyvärr... Men vad fan, så bla bla hadibidun. Hade refcons, hade just outfit. Klickar ni... Men vad fan? Varför ska jag köpa kläder? I don't need fucking clothes. Nej, jag tänker inte köpa nya kläder. Men! Jag måste tyvärr avsluta den här videon här. Ni får absolut inte glömma att klicka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Och självklart, lägg en kommentar om ni vill se mer YouTubers live här på min kanal. Tack och hej! Lera för sig! Booyah! Wow! Det är så bra mycket. Typ, bara för tiden då. Nu ska jag ta mig nära dig. Nej, Carl! Nu ska jag vara roligt här.